Så den här programmen, den här kvällen kommer att handla om killar och gubbar och alla vi andra. Kvällens meny består av lammkött i unga killar, benäsås, medelålders män och lite inlagd gurka. Det är gubbarna. Så vi hoppas att den här menyn ska smaka gott och att ja, ni får lika kul som jag. Ja, hej allihopa. Vi heter Rich Hobos och ska spela ett par coverlåtar här ikväll. Vi är mellan 15 och 18 år gamla, så vi hoppas vi ingår i lammkötskategorin. Vi ska börja med en låt som heter Bang Bang You're Dead med en engelsk grupp som heter Dirty Pretty Things. Det är ingen direkt hård rock, men ljudet kan komma bli lite högt så ni kan tänka på alla förhållanden. Jesus-gitarr som vi sa. Eller mandolin. Något annat var inte godkänt.
Och säg inte att du är med till Poppan. Det pinsamma var att jag var med till Poppan som vi startade när jag var 10 år gammal. Ingen kunde spela. Men första stycket i engelska boken i årskurs 4 hette The Farmer. Och då startade vi ett band, Tony Strong på trummen, ni kan tänka er så talangligt. Och bandet hette då The Farmers. Och vi hade vår första spelning i Ljungbyholm. Det stod några jävla i Ljungbyholm och började skrika, bönderna, bönderna. Och det var ju kul, varför vi kom från stan, det var ju de som var bönderna. Så vi åkte hem och bönderna.